Ja, TV Skaraborg är tillbaka som sagt var med ikväll en lite annorlunda pubafton här på studion nere på Bangårdsgatan i Skövde. Och som vanligt så på fredagar så är det mycket folk här som ska vimla runt, och det ska handla egentligen om en kulturinstitution i Skövde. Nämligen att försöka visa den här broschyren som alltså handlar om, det handlar om öl, vänner och sång. Och vi ska prata mycket kring det här, nämligen krogen Husaren i Skövde som firade 20-årsjubileum för ett antal år sedan. Tre år sedan närmare bestämt. Och vi ska få musik och så vidare, och allt det här ska vi försöka förmedla. Men först detta. Roligt att städa. Och det är det ju. Bara en vet hur ens agera. PLS informerar er personal om sitt IVAC-system, hygien-system och MC-power för bilar. 20 år i branschen firar vi med att flytta in i nya lokaler på Fjärrvärmevägen. Lördagen den 13 november är det öppet hus på KSS. Får ni möjlighet att se våra utställningar, gå runt på våra avdelningar och titta på olika demonstrationer. Välkomna den 13 november. Julahuset, allt för hemmafixaren. Ta fram din julakatalog, kom hit. Här har vi ytterligare 10 000-tals artiklar. Jula får ständigt in mängder av nyheter. Stora inköp från tillverkare gör att vi kan ha otroligt låga priser. Julahuset är alltid värt ett besök. Man tar svensk vitkål, färsk och spröd. Nymalen färs, ris, kryddor. Då får man något som är så gott. Just det, kåldolmar med gräddsås och lingon. Riktig husmanskost från Dafgårds förstås. Nu rullar Kinnarps nya arbetsstolar in. Det finns 52 prisvärda varianter. Varsågod och se. Prova dig fram. Känn efter med hela kroppen. Här finns en arbetsstol för varje personlighet och arbetsuppgift. Så du, kom och provsitt. Kinnarps nya arbetsstolar. Du också. Kassaskåpskuppen presenteras av Ticket och Stadshotellen i Skåne. Eller grönt kassaskåp och lös koden. Vinn en resecheck värd 10 000 kronor eller en supé för två. Ja, och kassaskåpskuppen, det känner väl till reglerna. Bara att veta hur många kommuner det finns i Skaraborgs län. Det är två siffror upplysningsvis, och sedan så ringer ni 0712-700-40, alltså 712-700-40. Grattis Helena Lundblom i Stora Levenet till en supé för två. Och så ett dubbelt grattis till Hans Gunnarsson i Skara som tydligen har specialiserat sig på den här typen av tävling. Han har nu vunnit två supéer den här veckan. Vi får se om han får komma hit på onsdag och vinna en resa också för 10 000 kronor. En resecheck i alla fall. Nu ska jag be Nalle Jonsson, Björle Jonsson ifrån Skövde och från Husaren. Och här är de lokala nyheterna. Frågan kring valet av husläkare är många. Inom Mariestads hälso- och sjukvårdsområde har runt 400 personer ringt den senaste veckan.
Den vanligaste frågan är från de som redan går hos en specialistläkare om de ändå ska välja läkare. Och då säger vi att det vill vi att man ska göra. För husläkarsystemet står ju för den andra sjukvården i landstinget och primärvården, basnivån i sjukvården. Drabbas av andra åkommor än specialistläkaren är specialutbildad för då. Det finns nämligen fall här som vi har fått reda på i Skaraborg. Där och hade senare på ett fältsjukhus som kanadensarna hade. Ingen av de tre skadade vill återvända till Sverige utan tänker återgå i tjänst så fort som möjligt. Nästa vecka får delägarna i den nybildade Vänerhamn AB ge synpunkter på det avtal som presenteras. I Vänerhamn AB kommer både privata bolag och kommuner att gå in som delägare. Och det är de privata bolagen som får aktiemajoritet. Från länet ingår Lidköping, Gullspångs och Mariestads kommun. Moderater kommunalrådet Stig Lagergren i Mariestad ser ändå vissa farhågor med bolagsbildningen. Och det gäller frågan om var huvudkontoret ska ligga. Allt pekar på att det hamnar i Karlstad, där även den största privata ägaren Ahlmarks finns. Jag ser att huvudkontoret läggs i Kristinehamn eller Lidköping, så att vi får en motvikt till Karlstads stora aktiemajoritet, säger Le. Och det var allt från nyheterna. Nu kommer som vanligt helgens väder. Ja, vädret som vi har just nu kommer i stort sett att bestå under helgen. I natt blir det mulet med uppehåll och temperaturer bara något över noll. Imorgon på dagen blir det för gråmulet. Det kan eventuellt också komma några lätta stänk av duggregn under förmiddagen. Vinden blir måttlig med något tilltagande mellan ost och sydost. Och temperaturen imorgon mitt på dagen stiger i bästa fall upp till cirka 4 plusgrader. Men till natten så återgår den till något över noll. På söndag sedan så tilltar vinden ytterligare och vrider sig dessutom mot nordost. Vädret blir fortsatt molnigt men det blir uppehåll och tillfället kan det förekomma lite solglimt. Temperaturen på dagen blir cirka 3 plusgrader. Men på grund av den tilltagande vinden så kommer söndagen att kännas extra kylig. Och det var allt från vädret. Ha en jättetrevlig helg.